Tid och temperaturcheck 7 september. 13 grader ute. Ganska varmt. Daily challenge 1 av 30. Vi kör. Start game. Får se då. Sydafrika kanske? Ja, vi kör. Ge mig en skylt, jävel bara. Grön skylt. What? Det ser ut som afrikanska träd här. Eller möjligtvis australienska. Ja, oh, där har vi en skylt. Kom igen. Men för helvetet. Tala om överexponerade bilder. Beta parts. What? Och så kan jag inte gå någon längre. Men vi kör på... Vars är solen? Västerut. Ja, typ norrut. Vi kör på Sydafrika. Ja, close enough. 3,5, det är okej. Kanske Nya Zeeland. Eller nej. Men solen är ju söderut för satan. SK Slovakia. Står det någon skylt här också? Där. Brezovizka. Borde vi kunna hitta. Eller så inte kanske. Vad har jag 1,5 minut på mig? Är det någon berg här? God och platt. Ja, jag kommer inte hitta det här. Det är inte som jävla säkert. Bre, tjoj. Bla, bla, bla. Screw it, vi tar i mitten här någonstans. Ja, okej då, det var där. Jag tror att zooma in mer. Kan det stutt? Ja. Här har vi nog.
tjeckiska, eller? Nej. Jo. Vi letar en till skylt. Det här är ju någon Montenegro. Nej, det kanske det inte är. Nordmakedonien då? Men det är det inte heller. Vad är det där för skylt? Det kan väl då för fan inte vara Polen heller. Europeisk skylt. Där. Alltså ingen jävla aning. Det här är ju inom Serbien. Vi prövar att checka, ja, här någonstans. Ungern, för helvetet. Ja, jag har 4 000 ändå. Jaha, är vi i Sydamerika, eller? Nej, Afrika va? Följebil. Kenya. Men vad fan? Framåt. Ja, då var det svart. Ja, varför ens söker jag ens i Kenya? Mombasa County. Ja, men där är det väl här någonstans. Ja, men vi tar i Mombasa då. 15 kilometer ifrån? Ja, det är okej. Kanske Rumänien? Eller inte? För att bara ha. Ge mig en skylt. Flagga. Puerto Rico, eller? Fan, är det en sån flagga där? San Miguel. Ja, vi kör här. Jaha. Ja, det är ju för fan en Chileflagga det där. Smart. Ska vi se. 17-1. Ja, det var ju bara en dundermiss. Ja. Kör vi på det. 17-1.
Syns imorgon.